Hej och välkomna till auktionslistesnack här på Bilweb Auctions. Vi har samlat ihop 32 fordon, varav 4 stycken MC och 28 bilar då. Men varav några av de bilarna är både lastbilar och intressanta cabbar och lite annat spännande. Så vi ska snart kasta oss in i listan, men jag tänkte vi skulle presentera dagens panel. Längst bort till vänster här har vi Pråke. Välkommen på nytt. Tack så mycket. Så vi Sean, välkommen. Tackar. Så Mikael Luft som har varit borta några gånger, men nu är han här igen. Tack. Hur kom ni hit idag då? Skidor. Från Borås. Ja, precis. Nej, det är inga problem här i Göteborg, uppriktigt sagt. Det är ju inte det. Nej, men igår var det riktigt snöstorm. Idag är det ju värsta finaste påskvädret nästan. Ja, jag vet inte hur det är i Stockholm, men nu i alla fall i Göteborg så funkar vägarna. Men man får ju lite vårkänsla då ändå när solen kommer fram. Kanske inte igår, men idag. Ja, precis. Det droppar från taket. Ja, precis. Och köra gammelbil. Och cab kanske så smått. Ja, Per-Åke, du ska få chans att börja med den här underbara röda leksaken. Vid den här tiden så var detta kanske den bästa sportbil man kunde köpa. Den utkonkurrerade i princip allt annat när det gällde väghållning och körglädje och prisades ju enormt av motorpressen. Och den här är ju då svensksåld, vilket jag inte tror är sådär jättevanligt faktiskt. Och den har varit i Sverige alla år och den har bara gått 7500 mil. Helt i originalskick, omlackad på 80-talet i mycket bra skick. Men sedan är den, vad jag förstår, orörd och det är nog också ganska ovanligt. Så att det är en fantastisk chans att få uppleva 60-talets engelska sportbilar när de var som bäst, skulle jag vilja säga. Det här är ju bilar som har en fanatisk följarskara och är ju enormt populära framförallt i hemlandet. Ja, absolut. Och det är ju rätt färg, Carnival Red, väldigt snyggt och finns mycket snyggt på den här bilen. När kom den här modellen? Den kom 62. Oktober 62 och blev ju en succé med en gång. Det är så snyggt att kolla på de här fälgarna, plåtfälgar med såna här knock-off spinners. Navkapslar, eller vet du det? Centrumlås, centrummutter. Ja, man slår ju av dem med en special mjuk hammare. Det brukar man ju ha ekefälgar då i vanliga fall, men det här är original kanske. Ja, det var tillbehör för Lotus Elan vid den här tiden. Och vad ska vi... En tvåsitsig, väldigt tvåsitsig ska jag säga. Kom ju i en plus-2-variant i slutet på 60-talet. Man kunde knö in några barn där bak. Men annars är det kanske verkligen den ursprungliga sportbilen på något sätt. Den är bara till för att köra. Lyktorna, var det någon ny uppfinning? Eller? Pop-ups? Ja, det var nog ganska nytt på 60-talet. Styrs ju av vakuum. Så. Och när Mazda gjorde sin Miata som kom 89, då var ju den här förebild. Den väger alltså bara 700 kilo, 116 hästkrafter. Det är ju som att köra go-kart. Fantastisk bil. Fortfarande en väldigt snabb bil på den tiden, nöjd att köras. Ja. Efter riktiga bälten i den här också. Ja, det är Sparco-bälten. Men annars så är det original, förutom ratten. Men sätena är original, väldigt gott skick. Det är inte massa borrhål och grejer i panelerna. Utan väldigt väl omhändertagen. Så att ska bli... Jag tror det är många som har drömt om en sån här Lotus faktiskt. Ser man dem i England på vägarna? Ja, de är populära. De har väldigt mycket folk i Lotus Club på Facebook och det finns hur mycket sån klubbor. Det finns enkelt att köpa reservdelar för dem. Fortfarande. Allt finns att köpa. Plus ett plast, cross och ingen rost eller något. Väldigt vacker bil och sen man ser den kraftiga kardanen på mitten. Det är väl det som gör att den har så bra väghållning. Den hade ju styvt chassi och bra viktfördelning och sånt. Så framgångsrik i tävlingar. Man kan ju i princip ta en sån här och köra direkt från gatan till banan och klara sig ganska bra. Dubbla vebrar. Häftigt, verkligen. Ja, många bilar väcker habegär. Den här är lite extra, eller? Ja, jag tror nog det.
den är ju värderad väldigt prisvärt. De är mycket dyrare utomlands faktiskt. Ja, absolut. Ja. Det här gröna färgen i motorrummet, är det Lotus special eller är det... Jag har sett en annan färg också. Jag har sett röda ventilkåpor. Gröna har jag inte sett, men i och med att bilen är så pass original i övrigt så skulle jag tro att kanske det var SE spec också. Kan det vara? SE model kan ha det. Andra. Ja, här ser man ju lite gamla svenska dekaler till och med. Ja, det är han har monterat ett elektroniskt brytarsystem. Ja. För det är ju faktiskt, det gör ju ganska mycket. Man slipper, enklare. Ja, enklare och bättre. Och, Ja, så tack är för det. det. Vi tittar på en annan Carb. Var inte den också röd? En här Mercedes, Mikael, då? Ja, och den är ju rolig att prata om för att det är en sån som alla har sett, Dallas-moppe. Ja. Och man tänker sig, för de är ganska vanliga både i Sverige och utomlands. Troligtvis så har de här skött så väl så att de har inte försvunnit från marknaden. Men det byggdes knappt under 300 000 bilar. Att jämföra med Volvo PV som byggdes i 450 000 ungefär. Bara som Det ett var exempel redan på då volym. en lyxbil på. Ja. Så att det var ingen jättevolym men ändå en ansenlig volym och ändå så är de vanliga. Och tänker på Falcon Crest där och Bobby Ewing så körde då med denna i varje avsnitt. Den här är precis likadan. Han hade också en 450 och från början så kom de med 3,5 liters motor men så blev det avgasrening 74-75 i USA och de var tvungna att göra den här V8 på 4,5 liter och 225 hästar. Och bilen är kul för den har varit i Sverige sedan 1990. Den är också orört originalskick och sen har den lite roliga 80-90-tals detaljer som var man gillade då. Träratt, lite extra träinläggning på instrumentbrädan, skärmkantskrom, navkapslar med ekrar med 14 tum och så är det såna här amerikanska däck på och så vidare. Så att det har varit samma ägare i princip. Det har varit ett fåtal ägare och den sista haft den väldigt länge. Sen den kom och kört på sommaren lite grann, servat bilen, skött om den men inte gjort så mycket. Så att den har några små lackskador som är lätta att fixa till. Men det är ett bra köp för de är prisvärda. Jag bedömer att den går för mellan 150 och 200 000. Och det är väldigt mycket bil för pengarna. Och det är en bil som också är mycket dyrare utomlands. Och jag vill slå ett slag för det här är ett fint exemplar. Det är väl en bil som kan vara en coming för att bli riktigt exklusiv eller dyr framöver. Ja. Sen tycker vissa då att kofångarna är lite för stora och det kom ju 74 kom ju Volvo med sina tjocka kofångare och vissa Porsche kom ju också med tjocka men de tyckte man helt plötsligt var snygga. Här är det väl en smaksak men det finns faktiskt att köpa. De europeiska det är inte så jättedyrt. En komplett sats är ungefär någonstans mellan 17 och 20 000 kronor. Så att, och då blir det en helt annat utseende på bilen. Det är många som gör det, tror jag. Ja, det är många som gör det. Så att det kan man ju ha. Det här är amerikanska specifikationerna. Ja. Och de skulle radiobilar. klara krockar upp till 4-5 kilometer i timmen. Och sånt där. Ja, det är bra för det också finns en hardtop. Inte ofta, det är inte hardtop. Nej. Sen en sak till som skiljer på de amerikanska är att de europeiska hade lite barnbaksäte. De amerikanska har bara en lastplats bakom sätena för väskor. Men det är inte fel heller för där står väskorna bra. Lite mer praktiskt också. Det är inte så stor plats. Och där är den nedkrabbad, ja. Så en ärlig bra bil. Inte gått så långt. 16 700 mil. Rätt spes och sen om man vill bygga tillbaka den helt till originalutseende kan man ju göra det men det är lite roligt med de här. Det här är till exempel 80-90-tals styling med trädetaljer. Lite båt. Ja. Känsla. Ja, men den är snygg, verkligen. Automatlåda och vad många hästkrafter var på 225. Det måste ju varit en del då. Ja, den går jättebra. Mycket för den tiden. Och den har också klarat sig fin i mattor och säten och sånt där. Så att det en fin Folkabubbla idag kostar 100 000 och då är det ju här för 60, 70, 80 en fantastisk bil. Så det är mycket prisvärd. Precis.
Ja, tackar. Vi ska kolla på en annan tysk bil. Bayerische Motorwerkens televerksbil. Vad man kallar den här färgen när de var små, var Televerkets orangea. Ja, exakt. Men det var en standardfärg man hade, eller? Inca Orange. Inca Orange. Så vi har en BMW 1602 från 75, också svensk såld. Lite intressant historia bakom den, för i bakluckan det finns en Sips 70-tals grön matte. De klädde inte heller bakluckan. För att den killen köpte den var en musician med trombon och saxofon och sånt. Så han vill inte ha någonting skada hans musical instrument i bak. Så det fortfarande finns kvar i bilen. Killen som han hade ägt den nu för 4 år. Bilen är väldigt, väldigt skön att köras. Det känns att köra en modern bil, men det är nästan 50 år gammal. BMW. Och det bästa med den, när du kör den, det känns det var väldigt bra kvalitet fortfarande. Då han tog allt, klämmer då rätt och känslor och allt. Det är väldigt, väldigt skön bil att köras. Absolut. Det har gått ungefär 13 000 mil typ. Delvis är omlackad, men det är ingen skador och kan inte se någon rost och grej på bilen. Så det är väldigt, väldigt fint. Besiktad och påkostad. Det är också en bil som är väldigt rolig att köra. Ja. Det var en sån icon på den tiden. Plus det var BMW-kvalitet och mindre familjebil för 1600 motor var väldigt snålt att köras. På pojkrum hade jag orange skrivbord i den här färgen. Så det var lite inne med brunt och orange. Och där. Bäst med den också, inredningen är så så fint original och finns headrests och allt som det var denna modellen som räddade BMW nästan. De hade ju stora problem innan. Ja, den och 2000. Det var lite en Neue-klasse eller något sånt där hette det. Och jag hade en sån här när jag var 21. De sålde rätt bra med dem i USA också och tjocka kofångare där. Men folk gillar dem och de är kul att köra och kul att ha. Och de rostar en del, men denna har klarat sig. Så att det är också en bra bil att satsa på. Jag har sett tvåa där är 2-dörrars. 1602. Är det för att det är 2? Nej, de heter 2 allihop på slutet. Ja, precis. Men det är 2002. Ja, det är 16 i motorkubiken. 2 vet jag inte, det får vi ta reda på. Den hade TI och turbo-version, det värsta. 2 i tävlingen. Ja. Kanske. Precis. Det här är också lite skönt med den här fake träpanelen. Det känns också 70-tals. Ja. Verkligen. Ja, det hade många. Ja, och nackstöd. Modernt kanske. Jo. Det var nog tillbehör. Det fick man nog betala extra för, skulle jag tippa. Men inte det bak. Nej. Den verkar klara sig inredningsmässigt och tyg och sånt också. Ja, väldigt fint. Det finns extra några instrument, varvräknare och någon temp gauge, men det är inte något som styr dig. Ja, spännande och snygg. Och hur länge har du varit på med den här orangea färgen då? Det måste ju ta slut någon gång. De ser man inte längre. Ja, det Volvo, Saab, alla det var orange och illgröna och bruna. Runt 74, 75, 76. Några år sedan försvann de. Det hade varit roligare med lite sådana bilar nu för tiden också, eller? Ja. Bra. Man kan foliera sin bil orange. Ja, det kan man göra. Ja. Per-Åke ska få prata om en kraftfullare motor, kraftfullare bil. Ja. Det här, mina vänner, är något alldeles extra. Den här, jag har aldrig kört racing eller rally eller något sånt här, men den här bilen är något alldeles extra. Vi ska titta på den här. Vi har en bra film på den här och vi kör igång den så kan vi prata lite medan vi ser den. Det är alltså en Ford Falcon Sprint från 1964, ombyggd för tävlingsbruk. Ganska nyligen, han var klar 2021 med en V8 cirka 300 hästar. Och det här är hårt, mina vänner. Det här är tufft. En sån pass stor och tung bil att köra rally med. Titta vilken närvaro han har på en smal Värmlands grusväg när han ställer upp. Det är hårt. Ja, det är stenhårt. Och
det är ju en stor och magnifik bil med mycket kraft och liksom det är väl fräckt att se en gammal hundkoja komma på en grusväg. Men att se den här, det är verkligen hårt. Så att ja, den är imponerad av. Är den färdig för rally? Den är färdig för rally. Den är alltså godkänd av Internationella Motorsportförbundet enligt vad man kallar Appendix K, det vill säga historisk racing, och så finns det olika klasser. Så den har ju någorlunda modern säkerhetsutrustning, brandsläckning i motorrummet, säkerhetsstolar och så vidare och så vidare. Störtbåge och allt vad man behöver. Men den är ju inte liksom ombyggd, den ska ju motsvara hur man körde på den tiden så att säga. Och jag tycker att det är en väldigt spännande bil. Och jag ska berätta en kort anekdot. 1964 i Monte Carlo-rallyt, det sitter faktiskt en Monte Carlo-rallyskylt på den här, så satsade Ford med 8 stycken fabriksbilar för att vinna Monte Carlo-rallyt. Och en av dem var en svensk förare som hette Bosse Ljungstedt. Och han kom 2 och hade vunnit om det inte var så att det fanns ett handikappsystem för att större bilar med större motorer var tvungna att köra snabbare för att få samma poäng. Men han vann alla 6 specialsträckor nere i Frankrike. Och han hade tidsrekord på de här specialsträckorna ganska länge, för att man körde exakt samma sträcka år från år. Och det sista rekordet slogs inte förrän 1982 av en Audi Quattro. Och då kan jag tänka hur han manövrerade den här på serpentinvägar. Ja, det är jättesnabbt på 60-talet så att säga. Så att ja, det är imponerande. Bra pulver i den. Jag tänker på Saabarna i Monte Carlo. De körde så fort det gick, för de levde på sin väghållning. Och här var det väl på råstyrka man klarade detta då. Ja, precis. Ja. De är tävlade med en bil i Midnights Rally också. Ja, han körde, killen som har byggt om den eller färdigställde bygget körde 2022. Så att det är bara att anmäla sig till Midnattssolsrallyt igen. Eller köra på bana kan man också göra. Eller backtävlingar är lite fräckt också. Väldigt fin kaross. Och fin i lack. Det är ju samma år 64 som Mustangen kom. Och det är väl ungefär samma storlek med lite större. Mustangen byggde på den här. Ja, jag gjorde det. Jag för mig det. Men dessutom kan man ju säga att den är ju gatregad också. Ja. Så att man kan ju vara kung på McDonalds-parkeringen med den här också. Och kungaskrossningen. Ja, precis. Ja. Så att uppfyll dina rallydrömmar och köp en Ford Falcon. Det står väl mycket på sajten också om vad som är gjort med den. Alla detaljer. Det finns en sån där jättelång lista med all spes som icke racingkunniga personer som jag inte riktigt förstår. Men man inser att det är mycket gjort. Ja. Häftigt. Ja, musklig, verkligen potent. Den kan man ju bara köpa då och köra rally på en gång. Så det ut. Direkt. Turnkey. Lära sig köra först. Ja, sitta bredvid. Learning by doing kanske. Ja, en ännu mer potent bil eller mer hästkraft i alla fall är ju Porsche Turbo som Mikael har en förkärlek för. Jag minns fel att du ska titta lite på den var. Nej, jag tyckte det var roligt att ta med den, för det är ju en bland världens 10 mest eftertraktade drömbilar. Och just den här bilen är ett ovanligt fint exemplar, och därför jag tyckte det var roligt att uppmärksamma den. Den kom till Sverige 2013 från Italien, då har den gått 10 000 mil, och den är helt original vad gäller det utseendemässiga. Originallack har aldrig varit krockad eller omlackad. Mätarställningen är verifierad. Och sen är det en svensk ägare som har haft den och kört 2600 mil här. Och han hade också lite kontakter på Öhlins, så de skulle ta fram en chassisats med fjäderben till Porsche 996 Turbo. Då lånar de denna bilen och prova på. Och det sitter på den också, så den har ändå bättre väghållning. Och men är det handstyrt eller hur funkar det sådana? Så det?
Nej, jag har inte exakt koll på de här för Öhlins, men man kan ställa in det på olika sätt. Ofta får man ju ta av hjulen och justera där, men det kan ju vara också någonting inne i bilen. Det är en bra fråga. Det kan vi komplettera lite med. Så, och den har haft egentligen bara en ägare i Sverige. Han har haft den sedan 2013 när den kom in. Det var ett företag som importerade den och sen är det samma ägare i Uppsala. Och man ser på alla detaljer att bilen har inte gått mer. Många av de här har haft många ägare. De är delvis omlackade och det är spår av slitage, men det är det knappt på den här bilen. Det är inte sliten i stolen. Nej. Sen glömde jag nu titta, men jag har svagt minne av att detta är också sista årsmodellen med tvåhjulsdrift, eller så är det fyrhjulsdriven. Det får jag också komplettera med, för att det borde jag komma ihåg egentligen. Men lagom mil, icke omlackad och fin historik gör att det här är ett väldigt bra köp. Vi har värderat den till bruttopris runt 480, strax under 500, och det är också väldigt prisvärt. Jag har sett nu när jag tittar idag att de kostar mycket mer i Tyskland och längre söderut. Så att det är väl svenska kronan med där som påverkar det. Så att en svensk kund som vill ha en fin Porsche, då ska man passa på att vara med på den här aktionen. Fast det känns som ett tag tills våren kommer. Absolut. Jag läste också, vilket var intressant, att Porsche i Sverige hade verifierat de italienska servicestämplarna. Ja. Det var intressant att man gör så, liksom, att man kan kolla att är det här riktiga, är den här servicen genomförd som det är stämplat och så vidare, och så går man god för det. Så alla handlingar var med, och den är servad på auktoriserad Porsche-verkstad innan den kom till Sverige. Och sen är den servad på en Porsche-specialist här, och det finns med också. Och detta är väl den första modellen som är vattenkyld, va? Ja, precis. Så var det väl. 993 heter ju den som var luftkylda, och 996 kom ju 98-99, och när turbon kom, det var några år senare. Och sen så blev det ju så småningom 997 med facelift. Men den här då, vattenkylda, man gjorde ju om hela bilen. Den påminner ganska mycket om de äldre utseendemässigt, men allt ändrades. Så det blev en helt nykonstruerad bil. Och har ju hållit sig både vad gäller kvalitet och körglädje och prestanda. Så att det är ju fortfarande en ikon och en bil som kommer att gå upp i pris. Idag kostar ju en ny sån här över 2 miljoner. Så att det är väldigt prisvärt att ge 500 000 för en så här fin bil. Lite coola fälgar. Snygg färg. Ferrari har ju rött och några har ju sina egna färger, så, men Porsche har liksom inte riktigt någon sån där Porsche-färg. Speedgelb gillar ju många. Det ska det vara, man ska vara riktigt tuff. Så Porsche. Men jag tror inte Porsche har någon sån där tävlingsfärg som typ British Racing Green eller på Ferrari Rosso eller Alfa Rosso eller sådär. Det är många har ju varit vita och så med Martini och sponsor stripes och sånt på stället. Superbil. Och kostade en sån när det var ny då? Måste ha kostat upp 1 miljon då. Ja, absolut. Det gjorde den. Så att inte riktigt lika snabb är väl den här Borgvard Isabella, men det har lagts ner väldigt mycket omsorg och både pengar och tid och arbete för att få den så fin som det är, vad jag förstår. Ja, men jag kan tipsa någon. Det är så jättebra bil. Jag frågade killen som säljer den och sa, hur mycket tid har du lagt in med renovering, för det är total renoverat? Ja, jag vill inte säga, för ingen vill säga. Men vi kommer överens med några 2000 timmar jobb renovering. Så det är väldigt, väldigt mycket. Det är ju 10 000 timmar att bli världsbäst på någonting, så att han har ju ändå kommit en bit då. Så den är Borgård från 1960. Nu jag ska fråga panelen en intressant fråga. Varför det heter Isabella? Kan du gissa? Dotter, fru, älskarinna. Korrekt. Det var Carl Borgårds fru heter Isabella. Så det kallas efter honom. Så det är 1,5-60 hästkraft ungefär. Kollen rattväxel. Men så,
det är inte ofta du ser den. Ofta du ser det andra Isabella lite mer coupé-style, you know, like a stora Carmen G. Men den är väldigt, väldigt check. Det var like inredning, det var bench, lång sätt fram, lång sätt bak. Och sätten följer över som like super angles. Det är så jättefint. Så det finns inte en grej du skulle göra med den. Vi är fixad under beskrivning. När vi tar hem bilen, det var lite svårt med bromsen, men nu är just där de så det funkar. Så det är inte någonting att fixa. Besiktning befriad. Det finns gott av de här i Tyskland och det finns mycket delar och det produceras så att det är lätt att ha den. Den är väldigt lik en Amazon och man vill ha en ovanlig bil så är denna praktisk för att väldigt mycket finns att köpa till fortfarande. De måste få väldigt mycket inspiration från amerikansk bil i instrumentbräd och säten och sånt. Det fina med det här är att du behöver inte köpa någonting för den är helt perfekt. Det är nästa fråga hur mycket det är svårt att hitta grejer. Du måste banka plåt och fixa. Det är inte som du kan köpa allt. Alltså hur mycket kostar med den? Vad gör mycket med ge mig lite uppgifter. Kofångare var 20 000 spänn. Bara kofångare. Så han har lagt in Oj, det var snyggt. It's like a ny bil. Absolut. Så han är en sån människa som gillar att läcka med grejer, men han är inte så tjusigt att köra dem. Hur kändes det att köra den då? Har du kört den? Ja, det funkar bra. Det funkar bättre nu när jag fixar bromsen. Innan det sticker lite, det var lite så. Men nu det är lite svårt att hitta back, men det lär sig. Men det är inte jättefin bil. Det måste vara en av de finare Borgward-bilarna i Sverige. Jag har inte sett sån. Jag tror vi inte haft den. Jo då, vi hade Jannaholms museum och sådär. Det är roliga, jag är ju född 63 och vi hade en sån bil. Mina första år, så gamla bilder när man ser mig som bebis. Och jag städade i några lådor som var ett förråd och då hittade jag några broschyrer från den bilen till och med. Men de gick märket i graven så småningom? Jag tror de var väldigt mycket rostproblem för den. Men de fick ekonomiska problem. Det var ju en grupp med Borgward och Hansa och Lloyd ihop i Bremen och de gick i konkurs. De fick inte förnyat sitt modellprogram och konstruktionen var gammal och motorn var gammal. Det var hård konkurrens. Men den är sällstånd. Men det är några kineser som har köpt märket och nu ska det börja Borgward lyxbilar. Men de korsar igen. Har du gjort det? Det var första år sedan. De byggde en SUV. Jag såg i Kina Borgward SUV, men det gick väl inte så jättebra. Tack för det. Tvåhjuling ska vi hoppa in på. Jag kände inte till det här så mycket. Honda CBX med den 6-cylindriga ramen känner man till. Men den här magnifika Kawasakin som ju kom på i slutet på 70-talet tror jag detta är en 85 är ju också maffig alltså. Den är liksom grovhuggen. Om vi tittar på tanken så är den ju liksom lite... Den är inte elegant och sådär utan det är nästan lite fyrkantigt. Då 1,3 liter i en 6 och 330 kilo så det är ju en maffig maskin. Jag tror aldrig jag har sett någon. De kan inte vara sådär jättevanliga i Sverige. Där kan vi stanna lite. Alltså jag har renoverat ett antal motorcyklar och den här är väldigt fin. Om man vill göra den här till superskick så är det inte några konstigheter för att jag ser att sadeln är hel. Ljuddämparna är hela, svårt att få tag på och renovera och så vidare. Motorn är jättesnygg. Så att vill man man behöver inte lägga sådär jättemycket på att få den här i superskick. Och då har man en ovanlig motorcykel och man har en tuff motorcykel måste jag ju säga. Så att den här jättestora motorn, var det någon typ av tävling mellan en del tillverkare för att se vem som kunde ha? Ja, jag vet inte. Det var väl ett kort tag då det var viktigt att ha i Japan att ha en sån här radmotor 6-cylindrig och få in det i en motorcykelram. Om Hondas CBX kom före, det skulle jag tippa att de gjorde, och så var väl Kawasaki tvungna att svara helt enkelt.
Det är lite ärg på en del metalldelar, inga problem att fixa, och man kan köra med den som den är och ha en snygg, och man kan som sagt, som jag sa innan, fixa till den och göra den ännu snyggare. Ja, det är en maffig motorcykel. Verkligen. Ja. Större motor än folkvagnen. Ja, och den ser väldigt tuff ut. Ja, alltså cylindrarna ser ut som de är liksom uthuggna ur urberget ungefär. Ja. Precis. Och 80-talets fyrkantiga mätare. Men det är klart att det blir tung och man måste ju ha lite egen vikt för att balansera upp en sån. Man kan inte vara hur lätt som helst att klara. Det är ingen hoj för 168 cm och 72 kilo per Åke Fröberg, det kan jag säga. Intressant med den, för 85 det snart blir besiktningsbefriad också. Ja. Och skattebefriad. Ja. Har du kört en sån? Åkt med eller? Nej. Jag har aldrig sett någon. Nej. Det var därför jag stussade när jag såg i auktionslistan att det där måste vi lyfta upp. Vad tänker ni om det? Ja, du menar den KS 125 vi hade förra gången. Och den gick för 220 000. Det är fullständigt sanslöst. Kommer upp i sitt rätta värde? Ja, eller så var det... Jag pratade om den förra gången och vi kanske tyckte att kan en 125 från 1970 vara värderad till... Jag tror det var 120-130 och den gick för 220. Så att uppenbarligen så finns det en... Jag tror det måste vara någonting med just den som gjorde... Dels var den ju jättefin. Men jag tror att KS 125 gjordes i den varianten bara ett enda år. Så att det är svårt att hitta. Men det är också folk betalar för grejer som är rätt och fint och regionalt. Det är värde. Ja, de gjorde ju förändringar varje år. Och den här ser man till exempel den tanken. Det utseendet till fortsatte man ju sen, men det var ju första året där. Men lite gammaldags bakskärm och lackade skärmar och så det försvann året efter. Så var det ju många knuttar som åkte runt med jeansväst. Men ville man ha en sån 125 och det var viktigt med den årsmodellen då får man ju bita i det sura äpplet och vara med tills man får den. För att det tycker kanske inte upp någon igen. Så fin. Den är C50 med en sportvariant. En kille som äger den, han köpte den för 4-5 år sedan från en kille som är väldigt känd med Zendup och allt original i den moppe i den sätt. Så 2-tax, 40 cc och det finns, allt är bara perfekt, även som det finns. Den har och moppe var såld i Tyskland. Så det finns TIS-papper med registration paper och det sån. För så mycket hästkrafter som 3,5 fick man ju inte sälja i Sverige på den tiden. Eller? Då var det bara en hästkraft. En hästkraft, ja. Med samma moped. Precis. Så den är superbra, absolut. PS 2,9 tror jag, det är fäderstärke. Det är en större cylinder, det syns ju också. Det är ingen mopedcylinder på denna. Nej. Jag hade själv en när jag var 15 som var årsmodell efter och jag ser ju en hel del detaljer på denna som fortsatte, men också väldigt mycket som man tog bort det här. Så att, där man moderniserade de där 76-77. Nej, men de genomgick varje år en utveckling och då blir det extra viktigt om man tycker att man vill ha den årsmodellen och vara med och köpa. Så att, det bästa man vill ta den moppen, den har stått i hans kontor. Han har flera till. Så vi rollar ut den. Jag är säker det var sån, det kan inte gå i start eller någonting. Men 2 kick, start upp den och vi kör. Det är superenkelt och bra ljud och allt. 2-tax och ljud är fantastiskt. Det är ett fint exemplar. Och Sundap är ju ett coolt märke. De var ju väldigt påkostade och hög kvalitet, men klarar inte konkurrensen med de japanska hojarna. Som var mycket billigare. Så då gick ju konkurs slutet av mitten 80-talet tror jag. Mest folk hade 120-125 hojar, typ lätt motorcykel. Det var inte så mycket 50 cc på den tiden. Väldigt mycket Honda och grejer, sån plast. Honda med kåp och sånt. Men den är väldigt, den är väldigt cool.
Den svenskregistrerad? Det är testregistrerat. Ja. Men det finns alla papper som stämmer. Men är det en lätt manöver att få in den i? Ja, vi kunde registrera den in med det papper det finns. Det finns like a passport med papper. Ja, och eftersom det är 2,9 hästar så blir det lätt motorcykel. Ja, så det måste ha regskylt. Ja. Men det är bra, då blir man ju lite... Harley Davidson. Ja, precis. Gamla hederliga Harley-färgen och vi hade en röd för några månader sedan. Den var lite större och man blir glad varje gång man ser dem. Det är motorcyklarnas urfad på något sätt. Och den här har ju stått på museum i Skellefteå ända sedan mitten 90-talet. Men är fullt funktionsduglig, det är lite torra däck och det har runnit ut lite bränsle runt tanklocket så där är lacken lite skadad. Men annars är det inget att klaga på. Och den kom till Sverige 95, den var nog renoverad och det verkar så. Och väskorna bak, de har instämplat i lädret chassinumret, så troligtvis har de varit med ända sedan bilen var ny, eller motorcykeln var ny. 350 kubik, Harley Davidson ska ju helst ha lite större motorer, men från 26 till 31 så enligt uppgift såldes mycket av de här till post, polis, myndigheter i USA. De var smidiga och även lättviktare som Per-Åke kunde köra dem och hantera dem. Sen gjorde man om den några år senare och då fanns de med 500 kubikis motor istället. Vad heter den här färgen då, Per-Åke? Du som kan. Jag vet, men jag skulle tippa någonting med olive, någonting sånt där. Olive green, om jag får gissa. Den är väldigt ljus på något sätt, eller ljusgrön-aktig. Ja. Och det är 3 hästkrafter, samma som Syndapen. Och så är det encylindrig motor och handväxel. Ja, handväxel. Men rejält styre. Ja, jag skulle personligen föredra en sån här lite lättare än en stor klumpig. Och det är häftigt att den är ju snart 100 år gammal. Ja, det är fantastiskt. Ja, så att det är också ett bra köp. En grej som är väldigt populär nu, om vi ser på handlebars och handtag, det finns ingen kabel. Nej. Allt går in det handlebars. Så det, just det. Så, det är väldigt modernt, för alla vill ha den nu. Alla vill jobba med kabel och grejer. Så. Ja, det är cleant. Det är cleant, ja exakt. Ja, häftigt. Väldigt väl i ordning gjord. Vet vi något? Var den svensk från början? Det kanske du sa förut? Eller var den... Nej, importerad 95 och de här är ju prisvärda bara för att det är en lite mindre motor, så jag gissar på att den hamnar på runt 150 000 kanske, lite mer också. Jag tror lite till. 200. Ja, jag tror över 200. Det var på bilmässan i Bremen och det är ju jätteintresse för samlarbilar internationellt. Ja, det är kul. Ja. Tack för er tid och alla ni som är där det är snöigt får köra försiktigt hem så ni inte fastnar i en snödriva. Vi kommer att ha avslut på de här bilarna den 16 mars. Då får vi se vad de är värda. Och därefter kommer ny lista och nytt snack varannan vecka fram igenom. Tack så länge. Tack. Hej då.